Ledamöter, åhörare, ordförande också naturligtvis. Maria Fägersten, ordförande i grund- och förskolenämnden, socialdemokrat. Jag har tidigare uttryckt oro för så kallade glädjebetyg, att det skulle förekomma här i Haninge skolor. Erfarna lärare som arbetat länge i kommunen har uttryckt att de känner en press uppifrån att sätta högre betyg. Onsdagen den 25 januari så hölls en workshop och en avrapportering kring den genomlysning av grund- och förskolenämndens verksamheter som gjorts här nu under året. En iakttagelse som lyftes upp i denna oberoende granskning var just den eventuella förekomsten av glädjebetyg i våra skolor. Skillnaderna mellan resultaten på de nationella proven och betygen har ökat på vissa skolor markant. Kan vi vara säkra på att lärare inte känner sig pressade av högre chefer att sätta betyg som de egentligen inte kan stå bakom för att höja redovisade resultat? Varsågod Maria Fägersten. Tack Tobias för den frågan. Det stämmer att vi hade en workshop där ett företag har genomlyst just grund- och förskolenämnden. Och utifrån frågeställningar som jag har fått tillsammans med representanter från fackliga förbund, representanter från nämnden och skolledare och så vidare, så har man gjort en första utkast. Jag tror det är viktigt att vi väntar in den rapport som kommer och också att utbildningsförvaltningen får en chans att uttala sig kring varför siffrorna ser ut som de gör. Så att jag tror att svara på den frågan är ganska svår i nuläget, varför siffrorna såg ut som de gjorde. Jag är inte ett dugg intresserad av glädjebetyg eller att vi ska ha andra resultat än de som är på riktigt. Utan det är viktigt att våra barn får de kunskaper som krävs för att kunna fortsätta sin utbildning. Tack. Tobias Hammarberg, Liberalerna. Varsågod. Maria Fägersten, Maria Fägersten, Socialdemokraterna, ordförande i grund- och förskolenämnden. Du säger här att vi får avvakta och vänta och se vad de här siffrorna betyder. Men menar du då att betygssättning och myndighetsutövning, det är ju någonting som måste utföras korrekt och rättssäkert. Menar du att det förekommer glädjebetyg i Haninge skolor? Maria Fägersten, Socialdemokraterna. Varsågod. Jag har stort förtroende för att lärare i Haninge skolor har en yrkeskompetens och sätter de betyg som faktiskt är på elevernas kunskaper. Det jag menar är att den diskrepans som fanns kring måluppfyllnaden på nationella prov och betygsresultaten, vad det kan bero på, tycker jag att det är lite fel att förekomma det och ta det till fullmäktige innan ens den här rapporten är framskriven, faktagranskad och hanterad på det sätt som den rapporten ska göras. Det är ett uppdrag som kommer här från fullmäktige. Och då kanske det är bättre att vi väntar med att utreda eventuella frågor som kommer fram från den rapporten när rapporten är klar, färdig, faktagranskad och därmed också på riktigt.